Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Studio Häcken. Idag med visst fokus på vår framgångsrika akademi, men självklart också på den allsvenska slutspurten. Vi gästas idag av BK Häckens akademichef Thomas Andersson och Leonard Sota. Hej på er, dags för ett nytt Studio Häcken där vi idag gästas av vänsterback Leo Sota, akademichef Thomas Andersson. Välkomna grabbar. Tack, tack, tack. Leo, du har precis avslutat ett pass där ute. Märks det på gräset och planen att hösten är kommen? Nej, inte på den planen vi kör idag, men den bakom oss här som vi ser. Så lite våt så här. Ja, det börjar kännas lite. Ja. Ett säkert hösttecken, och ett annat hösttecken är ju att allsvenskan går in i sin slutspurt. Bara 4 omgångar återstår. Det ska vi självklart prata om, men vi ska börja lite granna med talangerna, precis som Leo. Deras väg upp till A-laget från juniorlagen. Och det är ju bland annat därför vi har vår akademichef Thomas Andersson i studion här. Varit akademichef sedan 2010. Ja. Om vi tittar på de åren som har gått sedan dess, nu är vi hösten 2014. Hur skulle du beskriva akademins utveckling under de här åren? Det har ju gått bra, absolut. Det måste man säga. Vi har haft turen och skickligheten att få upp ett flertal juniorer till våran A-trupp. Och Leo är ett lysande exempel på det. Men det finns fler där till, givetvis. Och det är jättekul. Och vi ser positivt på vår utveckling och på akademins framtid, absolut. Mm. Om vi går in på de specifika lagen, för vi kan ju säga det att akademin består ju egentligen av 2 lag, det är U17 och U19. Om vi börjar titta på U17 och den säsongen som har varit i år, hur beskriver du den? Ja, den har varit lite upp och ner kan man väl säga. Det är unga spelare som kommer dit, de är 15 år, 15-16, som kommer mestadels från vår breddverksamhet nere på Slättadamm. Och det är lite mycket individualister och det tar något år och så att forma dem till liksom och hitta våran tråd som vi arbetar efter i BK Häcken. Så ibland är det fantastiskt bra och ibland är det riktigt uselt, som man ska vara ärlig. Så vi blev 5:a i serien, 6:a i serien, och det är ungefär det vi ligger i Sverige idag, kan jag tänka mig. Och om vi tittar på U19 då, så ser det väl lite bättre ut där. Gotia Cup-guld, cupfinal, leder serien just nu. Ja, det ser bra ut, och som jag nämnde innan här, så är det liksom ett steg i utveckling att närma sig A-laget då. Det är ju att börja U17, lära sig grunderna, ta steget och mogna och förhoppningsvis bli en A-lagsspelare i U19 då. Så U19 har sett riktigt bra ut i år, och som du nämnde där så leder vi serien med 3 omgångar kvar. Mm. 3 tuffa omgångar, stor chans att gå till slutspel, men matcherna ska spelas. Ja, precis. Vi lägger väl upp de 3 kvarvarande matcherna, och vi kan ju se då att 2 av de lagen vi möter är topplag, det är Malmö och det är IFK Göteborg. Viktiga matcher. Absolut, det är IFK Göteborg redan imorgon fredag, och nästa vecka Malmö FF får stå och sluta mot Landskrona då. Så det är jättetuffa fighter, men det är sådana vi måste ha för att härda så bli bättre. Vi måste möta de bästa för att vara bäst. Mm. Så det är jättekul, och hoppas att det kommer lite folk att titta imorgon, för det kommer bli en riktigt bra fight på Skatos imorgon. Mm. Målet med U19 i år då? Målet givetvis. Vi försöker vinna alla matcher, och gör vi det redan efter så vinner vi SM-guld. Så målet givetvis vinner SM-guld, men det stora målet, det är ju som du var inne på i början av den här intervjun, att det är ju att fostra talanget i vårt A-lag. Och sen om man gör det genom SM-guld så gör det inte det någon. Absolut, det är bara bonus. Det är grädde på moset. Ja. Senaste SM-guldet, det kom 2011 för U19. Då var du med, Leo, verkligen en tongivande spelare, inte minst i finalen. Vad minns du av den dagen? Jag minns hela den här säsongen som en väldigt positiv säsong. Jag hade en bra tränare, Jörgen, bra spelare, bra flow i hela laget, och spelade bra fotboll, och många motståndare som hade respekt för våran fotboll. Mm. Och finalen. Det var ju såklart en fantastisk dag. Ja, det var riktigt bra. Året efter, eller säsongen efter SM-guldet där, så blir du uppflyttad i A-laget där du har varit sedan dess. Kan du beskriva hur fotbollslivet förändras för en 18-19-åring i det läget när man blir uppflyttad?
Det är en stor omställning från juniorfotbollen till ett A-lag. Och det spelar ingen roll om det är ett A-lag i Allsvenskan, Superettan eller Division 1, elitsatsande då. Så det är ett stort steg. Och ja, när jag flyttades upp så blir det helt andra vanor. Mm. Man kom hit 8 på morgonen, käkade sin frukost, sen kom träning vid 10. Sen har lunch och sen ibland ledig efter. Mm. Och där kan man köra sitt extra pass. Eller. Och det vet vi ju att du är nog den som har tränat mest extra pass. Jag har kört en del, ja. Man kan fortfarande bli bättre bara. Ja, bara köra på. Skön inställning för att höra en ung spelare som pratar på det sättet. Ja, Leo är fantastisk med det. Otrolig självdisciplin. Men det visar ju med hårt arbete så når man sina mål. Och nu är han en fullfjädrad vänsterback i Allsvenskan. Mm. Ganska häftigt, Leo, va? Ja, det. Får höra akademichefen säga sådana saker. Thomas, i ert arbete med akademin då, om man tar en spelare som Leo, hur gör ni för att han ska vara så förberedd som möjligt för klivet upp i A-truppen? Ja, vi försöker ju att då ha, som Leo nämnde det, bra tränare på vår akademi. Vi har ju Christian Andersson på U17 och Teddy Larsson då, som har varit i Blåvitt innan, på U19. Och de jobbar ju tajt med A-lagsteamets tränare. Och vi försöker ju då hitta nycklar och hur vi vill ha fram våra spelare och hur vi vill att de ska se ut på plan. Och efter det jobbar vi. Och med hårt arbete så lyckas man ofta med det. Och sen är ju Häcken en väldigt bra förening med så att de släpper upp och får med juniorer i A-lagsträning. Och då ska inte träningen skilja speciellt mycket från U19 till A-laget. Utan en junior kommer upp och tränar med A-laget, så ska han veta ungefär vad han ska göra på plan och hur han ska bete sig. Och det är en stor framgång i vårt koncept. Mm. Kände du det också, Leo? Var det en skönt att känna att du hade koll på spelsystem och så vidare när du absolut. Det underlättar väldigt mycket. Mm. Sen när man väl får gå upp och träna med A-laget då, att vi har liknande i juniorerna som man har i A-laget sen. En ung spelare, talang, som precis blivit uppflyttad nu i sommar är Egson Binaku, och han säger så här om första tiden i A-truppen. Ja, det är fantastiskt, väldigt roligt och speciellt. Eftersom det är detta man har strävat efter hela livet. Största skillnaden som du ser det på juniorfotboll kontra att komma upp nu då till ett allsvenskt A-lag? Ja, det är ju mycket högre tempo, mer fysiskt också och taktiskt bättre. Mm. Så allt är bättre hela tiden. Och hur svårt är det att anpassa sig till det? Nu har du varit uppe några månader. Känns det som att man kommer in i det mer och mer? Ja, i början var det riktigt tufft faktiskt, för jag hängde inte med på tempot och så, men sen ju mer man tränar, ju mer kommer man in i det. Så det känns bättre och bättre för varje gång. Mm. Och för de som inte har sett dig spela så mycket, hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Ja, vänsterback är jag, och en väldigt offensiv vänsterback. Så jag har väldigt bra offensiva kvaliteter, nästan mer än defensiva om man säger så. Mm. Och det är ju en tuff plats du konkurrerar med Sota som sitter i studion och dessutom Kari Arkevo. Hur ser du på konkurrensen? Jo, det är ju det som är bra tycker jag, för om man inte har någon konkurrens så blir man ju inte bättre fotbollsspelare. Och det gäller att träna hårdare och hårdare för varje gång och visa att man ska vara först liksom. Så det är så det är. Egson Binaku, alltså Leo Egson konkurrerar ju bland annat med dig, precis som man säger här om vänsterbacksplatsen. Hur skulle du beskriva Egson som spelare? Teknisk spelare, snabb, bra en mot en, jag har sett. Skönt att ha någon som flåsar den i nacken. Absolut. Av konkurrens blir det bara bättre. Triggar och blir ännu bättre bara. Och jobba på det. Man kan ju trigga varandra. Så det är perfekt. Han pratade lite grann i intervjun om tempot som skiljer juniorfotbollen kontra A-laget. Hur tycker du att han har anpassat sig till tempot? Ja, självklart är det är svårare för en som spelar i början där, när man kommer upp från juniorerna. Men han har gjort det riktigt bra tycker jag. Mm. Han kommit in i laget bra. Spännande. Vi pratar U17 och vi pratar U19, och däremellan kan vi säga ligger ju då det som kallas för U21. Stundtals en utskälld serie, stundtals en hyllad serie. Akademichefen Thomas, hur ser du på U21? Ur juniorperspektiv så tycker jag att den är jättebra. U21 är ju som namnet låter, mycket unga spelare som är med och spelar. Och det öppnar ju upp dörrar för att spela seniorfotboll för juniorerna då. Och U19-spelarna.
Sen finns det vissa grejer som borde förbättras med den. Arrangemangen runt matcherna, hypen lite på den, kanske lite annan inställning från många föreningar. I Häcken gör vi det bra och vi tar det väldigt seriöst. Och det syns även på våra framgångar då i U21-serien där vi har väldigt stor chans att gå till en U21-final i år igen. I år igen. Ja, så det, men fler klubbar borde ta den på allvar. Det finns ju vissa resultat som, är, som inte hör hemma på elitsammanhang som man har sett. Liksom, det är 12-0 och så här. 10-1 mot Falkenberg blev det väl i år, ja, också? Var du med den matchen? Nej, jag var inte med den matchen. Men jag såg den. Ja. Hur ser du på det då? Den här skillnaden? Vissa matcher är jättebra, vissa är... Blir... Ja, det beror ju på vad lagen ställer upp med. Vissa har ju fler avlagsspelare med allsens rutin. Vissa har inte det att satsa mer på juniorerna då, och då kanske det inte blir lika bra kvalitet. Så att, men du är lite inne på det att, att vi måste ha en serie så att unga spelare får känna på seniormiljö, och sen ska vi hitta rätt former för att det ska stimulera A-lagsspelarna också. Och vi är på god väg, och jag tror om något år eller två så kommer den vara accepterad och vara en riktigt bra serie. Mm. Om vi tittar på några andra länder, så i Tyskland bland annat, så brukar ju andra lagen ligga med en division emellan. Är det en modell som skulle funka i Sverige, att BK Häckens B-lag spelade i division 1? Det har ju varit på tal, det har ju varit snack om det, men det blir lite svårt i och med att du inte kan flytta spelare, och trupperna i Tyskland är ofta mycket större. Där kan du ha två separata lag, ett i division 1 eller vad de kallar det där då. Vi kan inte ha så här i Sverige, vi kan inte ha 30-35 man för att driva ett division 1-lag och ett juniorlag. Det är lite skillnad på, ja, dels ekonomi och på antal människor som finns i föreningen. Mm. Så du tror mer på att satsa på U21 istället, men göra det ordentligt? Ja, det tror jag på. Du, om vi blickar framåt då innan vi lämnar akademin och börjar prata A-lag. Kommande år, vad är utmaningarna? Hur ser du utvecklingen framöver? Ja, utvecklingen är ju att jobba på som vi gör. Vi har ju en strategi att vi försöker ha väldigt bra ledare ända nerifrån 10-11 år. Som vi får in vårt BK Häcken-tänk redan i tidig ålder. Och sen då förkovra dem i akademin. Och så småningom A-laget då. Det ser ljust ut. Vi har bra kullar som kommer underifrån. Nu är det 99 kull som flyttas upp. 00 är en jättebra kull. 01 är en bra kull. Så det ser ljust ut på framtiden. Visst gör det. Spännande. Men då lämnar vi de blivande stjärnorna och tittar på de stjärnorna vi har nu. Vi går in i Allsvenskan. 4 omgångar återstår. Vi kastar upp tabellen och kan där då konstatera att BK Häcken just nu ligger på en femte plats. Kvar att möta Falkenberg, Blåvitt, Gävle, Örebro. Hur ser du på de kvarvarande matcherna, Leo? Alla matcher är ju tuffa i Allsvenskan, men... Spelar vi som vi gjorde senast och tar jobbet för varandra, så skulle det nog gå bra. Mm. Var det en arbetsseger nere på Guldfågeln som du ser? Ja, men även att vi spelar bra. Vi var effektiva i våra lägen. Även om jag kunde avgjort matchen tidigare. Mm. Men de chanserna var det då, så var det ändå bra. Thomas, det är ju ingen hemlighet att man vill nå Europaspel. Det är många som pratar om det. Vad tror du? Kan Gulsvart nå dit? Det är jag helt övertygad om kan. Det är som Leo säger det. Visar den karaktären och moralen som de gjorde mot Kalmar sist nu, så har vi stora möjligheter. Det är roliga, bra fighter framför oss, men absolut inte omöjligt. Så stora chanser att ta full pott där, som jag ser det. Full pott till och med? Men det låter bra, Leo. Ja, jag håller med. Kul med optimister här i studion. Så vi hetta till spänningen här i slutet. Peter Gerhardsson brukar ju inte gilla att prata om 4 matcher i en klump, utan han brukar vilja ta en match i taget. Men vi ser om vi ändå kan få honom att prata om de 4 kvarvarande. Ja, det blir svaren vet du inte för du kommer att stå där vid match. Så att det, vad har vi för förutsättningar, vad har motståndarna för förutsättningar? Det handlar om allt från varningar till skadesituation och allting sånt där. Och det är ju så att jag lägger fokus liksom överhuvudtaget inte nu på Gävle, utan de koncentrerar mig på när Blåvitt-matchen är klar och så vidare. Så att just nu är det bara Falkenberg som jag har i huvudet, så jag kan inte svara så mycket på de andra motståndet heller. Så att det får vi se då. Mm. Och vad målet är för många här nu på slutet är ju de 3 översta platserna som innebär Europaspel. Den första kan vi väl släppa, men om vi tittar andra, tredje plats, vad krävs för att nå dit för BK Häcken?
Ja, det är en, alltså vi behöver ju vinna på söndag. Det är ju för att få, man måste ha ett, tror jag, både för den egna gruppen men också kunna sätta press på motståndarna, så behöver man ha det här riktiga liksom hänget, riktigt vara med, och då energin som finns i gruppen, den är fokuserad nu till söndagen här, så att det är det man behöver. Sen får vi hoppas att våran trupp när det gäller bredd och sånt, att vi kan hålla ihop det här hela vägen. Men just nu så är det bara Falkenberg som hägrar. Säger alltså Peter Gerhardsson, ja, han vill bita sig fast vid en match i taget, och då är det ju Falkenberg. Falkenberg kommer till Göteborg på söndag, kämpar för sin överlevnad. BK Häcken kämpar för medaljer. Vad tror du att vi kommer få se på söndag? Det blir en tuff match, men jag tror om vi kommer upp på den nivån som vi hade borta mot Kalmar, så ska vi få med oss 3 poäng där. Och Falkenberg är ju ett hårt jobbande lag, så det gäller att hålla emot här och spela på deras villkor och göra sitt spel också, så ska det nog gå bra. Mm. Tror du, Thomas? Ja, det är som Leo säger det. Jag tror nyckeln kommer vara att ett snabbt och kvickt passningsspel, och de kommer att backa hem, de kommer inte föra matchen, det kommer vi göra, och det gäller att lirka upp dem. Och förhoppningsvis, det säger man alltid, men ett tidigt mål kommer ju att göra att det kommer nog bli en rätt så rolig match för oss då, givetvis. Mm. För då måste Falkenberg ånga på framåt. Ja. Det här som Leo är inne på då, med mycket kamp, de springer mycket, och brukar inte det vara lite signifikativt för allsvenskan i slutskedet nästan varje år, att höstmatchen, det smäller på lite mera, och det känns som att det blir lite mer allvar i det. Mm. Jo, verkligheten närmar ju sig. Säsongen tar slut någon gång, och då räknar man, och så är man bland 2 sista så åker man ur, och är man där nere så får man kämpa för sin överlevnad. Så är det, och det blir ju mer krast. Har man 30 omgångar eller 30 men 25 omgångar kvar, då har man stor chans att reparera. Det har man inte längre. Okej, det låter som att du tror på en ruggigt spännande match på söndag. Ja, det tror jag. Jag är helt övertygad om att det kommer sluta i vår favör. Mm, kul. Du är taggad, Leo? Absolut. Ja. Jag kan tänka mig det. Och stort lycka till. Tack. Ta kampen. Gör målet. Ja. Ja, vi fick det här på försäsongen. Kanske årets mål. Ja. Från nästan mittcirkel. Dra ett sånt på söndag. Försöka. Vi håller tummarna. Stort lycka till. Tack så bra. Och tack för att du kom. Tack. Och tack även till Thomas. Tack, Så tackar vi naturligtvis er för att ni har tittat. Ses vi snart igen, inte minst på söndag. Då gäller det att stå upp för gulsvart. 4 omgångar kvar, medaljer och Europaspel finns inom räckhåll. Vi behöver er på plats 17:30 på Gamla Ullevi. Nu säger vi tack och hej.